Ja, här har vi en cool liten mixer med inbyggd USB-spelare och inspelning. Så man kan spela in sina mixar med den här. Och den har belyst LED-display, många ingångar och utgångar, två mic-ingångar och belysta reglage. Adresserbar crossfader som jag ställer här då. Och här är inspelningsfunktionen. Håller för tag. En ordentlig VU-mätare. Trimmer gain på alla reglage. Två mic-ingångar. Den ena med balanserad XLR och tele. Kombikontakt. Talk over. Och rätt coolt faktiskt med den här belysta reglagen. Mm. Byggd i metall. Rejält tillverkad. Bra ljudkvalitet också. Yes. Det var den lilla mixen det.